Att rensa bort gamla övergivna och trasiga cyklar och cykeldelar från offentliga platser i Köping har varit en stående punkt på Tekniska kontorets agenda de senaste åren. Och snart är det dags igen. Ja, den 6 november ska vi börja göra ett ryck in i Köpings centrum och runt järnvägsstationen. Och då ska vi titta på cyklar och cykeldelar som står ju låst och som inte verkar användas. Och då kommer vi att sätta på en liten lapp på dem och uppmana folk att komma och hämta dem under en veckas tid. Ja, bortrensningen av cykelskrot är ett bra och beprövat sätt att få bort det som kan betraktas som nedskräpning och därmed också hindra att det ser förslummat ut. Den första gången vi gjorde det här, det var i 2013, och så rörde det sig om ungefär 30 cyklar eller cykeldelar. För det är faktiskt inte så att det är alltid en cykel. Ibland kan det vara en lös ram, det kan vara något gammalt däck, det kan vara en liten del som sitter fast kedjad någonstans i kommunen. I alla fall 2013 så hämtade vi in ungefär 30 stycken objekt. I senare år har det varit betydligt mindre. Nu rör det sig om ungefär 8-10 stycken delar, alternativt cyklar. De cyklar som kommunen dömer ut och som kommer att märkas upp med röda lappar är cyklar som saknar vitala delar som exempelvis hjul, styren och sadel. Men även cyklar som är att betrakta som skrotfärdiga samt cyklar som har stått länge på samma plats utan att användas. Den 13 november, en vecka efter då, kommer vi att följa upp och se vilka cyklar och cykeldelar som är kvar. Och då hämtar vi in dem till en samlingspunkt, en lokal som TK besitter. Och så ska vi ha kvar dem där i 3 månaders tid, så att folk har ju möjlighet att även då höra av sig till oss och komma och hämta dem. Vad gör ni av dem här om ingen kommer att hämta dem? Ja, då kommunen försöker ju rusta på dem här, eller rusta upp dem och sen erbjuder dem till tjänstemännen inom kommunen. Idén är att återanvända dem här som tjänstecyklar, antingen inom vård och omsorg eller för skolans behov, skolförvaltningen. Vi säljer tyvärr inte dem här, men vi försöker ju ta tillrätta dem och återanvända dem inom kommunen.